Inte en sån där märkvärdig långhårig katt med konstigt utländskt namn, utan en vanlig svensk gråspräcklig kisse med skär nos. Och om man lyfte upp hans tassar och tittade under dem så såg man att han hade skära trampdynor också. Men sen var det det sorgliga med honom att han inte hade någon svans. Ja, det var förskräckligt tråkigt. Han hade bara en stackars liten stump att vifta med när han var arg. Och det såg verkligen lite snopet ut, som ni kan förstå. Det snopaste, det var i alla fall att det var en råtta som hade bitit av honom svansen. Ni trodde kanske inte, men så var det verkligen. En dag när vår kisse var bara några dagar gammal och knappt kunde röra sig än, så kom en stor otäck råtta som nästan var större än kattungen själv och knep av honom svansen med sina vassa tänder. Det där fick alla katterna i hela trakten veta. Och ni må tro att de skrattade och gjorde narr av den stackars svanslösa kissen. Har ni sett på katten som inte har någon svans? Ynkligare kisse väl aldrig någonsin fanns. Vi har fina långa svansar, därför glada nu vi dansar. Men svanslös, han får inte bli med ut i vår dans. Och ibland hände det att de tog i ring och dansade runt honom medan de sjöng den här visan. Det var inte precis snällt av dem, eller vad tycker ni? Svanslös, han satt där mitt i ringen och slickade sig om nosen och såg förlägen ut. Ibland försökte han väsa lite, men han hade inte lärt sig väsa riktigt bra än, och de andra bara skrattade åt honom. Och så sjöng de andra versen också, och den var ännu elakare. Har ni hört att råttan bet av hans stackars svans? Råttan stred mot katten och segrade med glans. Annars brukar alltid kissen knipa råttan, du är vissen. Och därför får du inte bli med ut i vår dans. Ja, den här missen hade inte alls roligt. Men en dag, det var den dag då han fyllde precis 7 veckor, då hände någonting. Det kom en farbror farande med bil till bondgården där missen bodde. Han ställde sin bil på gården och bildörren stängde han inte riktigt efter sig. Det såg katten och han spatserade fram till bilen och hoppade upp på fotsteget och tittade nyfiket in. Det här var ju ett väldigt fint tillfälle att få se hur en bil såg ut inuti. Och han klev in och kände sig snart riktigt hemmastad bland alla spakar och grejer. En trasselsudd som låg där fick han tag i och den bet han och slet i och bollade med och låtsades att det var en liten råtta. Sen fick han syn på en tofs som hängde i ett snöre framför bilens bakfönster. Och den måste han förstås slå till med tassen och så bet han i den och drog i den. Och då drogs rullgardinen ner för fönstret. När han släppte tofsen åkte gardinen upp med en väldig smäll. Då blev svanslös lite rädd. Och nu hade han inte lust att leka mera. Istället la han sig bekvämt till rätta i bilens sköna mjuka baksoffa och slöt ögonen och mådde gott. Han kände sig väldigt stolt. Det var säkert ingen av de andra katterna på gården som hade legat i en bilsoffa. Men rätt vad det var kom den där farbrorn och klev in i bilen. Det var för sent för katten att kunna komma ut, så han kröp ihop i ett hörn och tänkte: jag ligger väl stilla här så får jag se vad som händer. Farbrorn där framme började trampa på pedaler och dra i spakar och bära sig åt. Och bilen började morra så att missen kände sig riktigt kuslig. Men så satte bilen iväg.
Den for lilla vägen ner till landsvägen och sen körde den landsvägen fram med väldig fart. Oj vad det gick. Svanslös tittade ut genom rutan och såg hur träd och buskar och telefonstolpar och röda stugor dansade förbi där utanför. Han riktigt ryste. Vart var han egentligen på väg? Vad skulle det bli av honom? Så småningom blev det allt flera hus på båda sidor av vägen. Först villor med trädgårdar, senare stora stenhus som sträckte sig långt upp mot den blåa himlen. Och allt fler och fler bilar mötte dem. Det var tydligen stan det här som Misse hade hört talas om ibland där hemma på gården. Plötsligt stannade bilen och farbrorn klev ur och smällde igen dörren efter sig. Svanslös sträckte på halsen och tittade efter honom. Han gick in i en affär. Katten såg skyltfönster fulla av korvar och skinkor och han kände sig riktigt hungrig. Det dröjde en stund så kom farbrorn igen och nu hade han några stora paket i famnen. Han slängde dem i baksätet. Kissen gjorde sig så liten som möjligt i sitt hörn och farbrorn såg honom tydligen inte. Han satte sig vid ratten igen och körde vidare. Svanslös nosade försiktigt på paketen. Det luktade verkligen gott om dem. Synd att det var så mycket papper om matvarorna att man inte kunde knipa sig en endast liten bit. Nu fick han nöja sig med att nosa och hungrigare blev han. Bilen stannade igen och nu förstod Svanslös att de var framme. Farbrorn klev ur, öppnade bilens bakre dörr och började plocka åt sig paketen. Maltesers, look on the light side. Och nu upptäckte han kattungen i hörnet. Vad i alla dagar, sa han. Vad är du för en? Miau, sa katten. För något annat hade han egentligen inte att säga. Ja, så man har gratis passagerare också, sa farbrorn. Det var ett långt och konstigt ord som Kiss inte begrep. Men han tyckte det var bäst att svara i alla fall. Så han sa miau en gång till. Nåja, det är väl bäst att du får komma med upp så får vi se vad vi kan göra med dig, sa farbrorn. Och så tog han katten i nackskinnet och stoppade ner honom i sin högra rockficka. Där var mörkt som i en källare. Inte för att Kisse var mörkrädd, men det var verkligen inte alls trevligt att ligga i den där fickan och inte veta vad som skulle hända. Vi får se vad vi kan göra med dig, hade farbrorn sagt. Det lät kusligt. Och Kisses lilla hjärta bultade fort, fort. Det lät nästan som om farbrorn hade en klocka i sin rockficka. Men farbrorn kom upp till sin våning och lämnade ifrån sig sina paket och sen plockade han upp kattstackaren ur fickan. Svanslös såg sig omkring med stora förskrämda ögon. Han såg flera nya människor, en tant och en liten flicka och en pojke. Här ska ni få se vad som låg i min bil, sa farbrorn och skrattade. Jag var inte rädd, lilla Misse. Vi ville inget ont, fortsatte han. Och katten kände sig strax lite lugnare. O, pappa, ropade flickan. O, vad han är söt. Får jag ta honom, snälla pappa? Låg katten i bilen, sa du, sa tanten. Hur kunde katten ligga i bilen? Nog hade det varit klämmigare med en hund, sa pojken. Och den där har ju inte svans en gång. Titta, har ni sett ett sånt fånigt lite handtag han har bak till? Jag tycker han är söt, ja, sa flickan och pussade katten så ivrigt att han måste skaka på huvudet, precis som om han hade varit ute i regnväder. Och så blev bondgårdskatten en stadskatt och han blev döpt till Pelle, för det var tråkigt för honom att bara heta Svanslös, tyckte flickan. Flickan hette Birgitta och hon var 10 år. Nu är jag din mamma, förstår du, sa hon till Pelle. Och nu måste du vara en riktigt snäll och fin kisse så att du får stanna kvar hos oss. Miau, sa Pelle. Du måste ha rosett på dig, sa Birgitta, så man ser att du är en fin katt. Och så band hon ett rött sidenband om halsen på Pelle och knöt en vacker rosett. Det tyckte han inte så värst mycket om och när han blev ensam försökte han krafsa bandet av sig. Men det gick inte. Nåja, tänkte Pelle, lite obehag får man väl underkasta sig. Annars tycks de ju vara snälla.
Ja, de var riktigt snälla mot honom. Han fick färsk strömming och ett fat med god mjölk. Och han fick en korg med kudde att ligga på. Och han fick ett nystan att leka med. Och han längtade inte alls tillbaka till sin bondgård. Birgitta ville ha Pelle i sitt rum på natten. Men jag har läst om lekfulla kattungar som har rivit sovande barn, sa Birgittas mamma. Det var det dummaste jag har hört, tänkte Pelle. Och Birgittas pappa tyckte visst detsamma, för han sa: Nej, vet du, det tror jag då inte är så farligt. Den där gynnan ser då ganska fridsam ut. Och när han lät korvarna vara i fred i bilen så rör han nog inte heller Birgitta. Jag tror nog att vi kan ställa in hans korg i Birgittas rum. Hör du, Pelle, vi kan väl lita på dig? Miau, sa Pelle. Redan klockan 5 på morgonen vaknade Pelle och kände sig alldeles utsövd. Han sträckte på sig och gäspade så att man kunde ha stoppat in ett stort juläpple i gapet på honom. Om det hade varit jul, så att det hade funnits juläpplen. Pelle började tvätta sig noga och ordentligt. Att tvätta sig, det var nästan det roligaste han visste. I synnerhet att tvätta sig i ansiktet. Det hade han nyligen lärt sig. Och det gick riktigt bra nu. Birgitta sov. Och alla andra sov. Men Pelle var vaken och pigg. Han hade inte alls lust att lägga sig i sin korg igen. Så han beslöt sig för att ge sig ut på en liten upptäcktsfärd. Dörren till rummet intill Birgittas stod lyckligtvis på glänt. Och med hjälp av nosen fick Pelle upp den så att han kunde komma ut. Han gick omkring och nosade i alla hörn. På ett bord stod många intressanta saker. De måste han titta lite närmare på. Aj, aj, aj! Där råkade han slå omkull en vas. Vattnet rann över bordet ner på golvet. Pelle blev våt på en tass. Det var inte trevligt. Handla allt du behöver, där det passar dig. Mathem. Smaka på friheten. Han fortsatte sin vandring och kom ut i tamburen. Där hängde en räv och såg dum ut. Pelle tog ett skutt upp, men nådde den inte. Han försökte gång på gång, men räven hängde kvar på det mest retsamma sätt. Pelle blev arg och försökte vifta med sitt lilla handtag. Han trampade med framtassarna och så samlade han sig till ett riktigt jätteskutt och fick verkligen tag i yttersta spetsen av rävens svans så att hela räven åkte ner på golvet. Nu fick han skojet. Han rullade runt med räven och bet och slet i honom. Han morrade och fräste och spottade. Men räven sa ingenting, utan han lät behandla sig hur som helst utan att mucka. Till slut tröttnade i alla fall Pelle. Han gav Mickel en avskedsklapp, slickade sig om nosen efter väl förrättat arbete och begav sig tillbaka till sin sköna korg. Snart sov han sin söta sömn. Nästa morgon blev det en uppståndelse. Vad har hänt, ropade Birgittas mamma. Har det varit tjuvar här? Se på vasen, och den fina bordsskivan är alldeles förstörd. Men så fick hon se sitt misshandlade rävskinn och då förstod hon. Jaså, är det du, ditt lilla odjur, som har varit framme, sa hon till Pelle. Stackars Pelle satt i ett hörn och såg skuldmedveten och olycklig ut. Fy Pelle, sa alla åt honom. Fy Pelle, vad har du gjort? Det är nog bäst att han får fara tillbaks till landet, sa Birgittas mamma. Honom tycks man inte kunna ha i möblerade rum. Men då började Birgitta gråta. Och hon bad så mycket för sin lilla kisse att mammas hjärta väknade. Nå, han får väl stanna, sa hon. Men gör han några dumheter igen så kan vi inte ha honom kvar.
Hör du det, Mrs. Birgitta? Och nu pärde försiktigt i örat. Du får inte göra några dumheter. Miau, sa Pelle. Hans korg flyttades ut i köket på kvällen, för något straff skulle han ha. Här kan du ligga och begrunda dina synder, sa Birgittas mamma till honom. Ja, för all del, köket var inte otrevligt det heller, och Pelle kröp ihop i sin korg och mådde ganska gott. Nu hände det sig att Birgittas mamma var ute i köket och strök en del näsdukar på kvällen. Hon använde ett elektriskt strykjärn, och kan man tänka sig, hon glömde alldeles bort att ta ur sladden ur kontakten när hon lämnade köket. Och där stod strykjärnet och blev varmare och varmare. Pelle vaknade fram på natten och kände en märkvärdig lukt. Det osade alldeles förskräckligt. Pelle tittade sig omkring och då såg han att det glödde om strykjärnet och bordet var alldeles sönderbränt och det småpyrde i näsdukarna och rykte om en tidning som låg där. Och rätt vad det var slog det upp en stor flamma och den spred sig med väldig fart. Den nafsade tag i gardinerna och hela köket stod i ljusan låga. Nu blev det fart i Pelle. Han rusade vettskrämd fram och tillbaka. Ingenstans kunde han komma ut. Dörrarna var stängda åt alla håll. Då satte Pelle igång med sin allra ljudligaste specialjamning. Om du har hört en katt jama riktigt ordentligt någon gång, då kanske du kan tänka dig hur Pelle jamade nu. Ja, jag kan inte härma den gång. Birgittas pappa vaknade och Birgittas mamma vaknade. Det var förskräckligt vad katten låter illa, sa pappan. Vad kan det vara med honom? Det är bäst att du går ut och tittar, sa mamma. Det kanske är tjuvar i köket. Pappa tassade ut i tofflorna och ni kan tro att han blev förskräckt när han öppnade dörren till köket och rök och lågor slog emot honom. Pelle var inte sen att kila ut och Birgittas pappa rusade till telefonen och ringde efter brandkåren. Det blev ett liv. Brandkåren kom, tjutande och visslande. Hela huset vaknade, rullgardiner for upp, fönster öppnades, ansikten stack ut. Ja, det var inte så farligt med eldsvådan. Elden hann inte sprida sig utanför köket. Och den blev snart släckt av raska brandsoldater. Men nästa dag blev Pelle firad så att han kände sig riktigt generad. Alla smekte honom och klappade honom och kallade honom för duktig misse. Och på eftermiddagen samlades hela familjen i vardagsrummet. Alla såg mycket högtidliga ut, tyckte Pelle. Vad är det egentligen med dem, tänkte han, där han satt hos Birgitta. Nu satte sig Birgittas pappa vid pianot och spelade en väldigt bullrig marsch. Det lät inte särskilt vackert, tyckte Pelle. Men sen ställde sig Birgitta med Pelle i famnen mitt på golvet. Och framför henne ställde sig hennes pappa. Och så sa han med högtidlig stämma. Kära Pelle, du har i natt genom ditt raska ingripande förhindrat en svår eldsvåda. Och därför tilldelar jag dig nu denna medalj. Och så satte han fast en gyllene medalj vid Pelles sidenband. På medaljen stod det för berömliga gärningar. Och Birgitta hade köpt den i en leksaksaffär för 25 öre. Birgittas bror Olle blåste en fanfar på sin julklappstrumpet. Och så skakade pappan tass med Pelle. Pelle tyckte att det hela var lite konstigt, men han kände sig mycket stolt och glad förstås. Det bästa var ändå att han fick ett fat med fet, härlig grädde sen. Den